Hej och välkomna tillbaka. Idag är det vecka 46 i den här bibelläsningen. Och vi ska fortsätta läsa i femte Mosebok kapitel 7 till kapitel 11. Den här läsningen har rubriken som en konsekvens. Och den kommer att ta upp välsignelserna som kommer genom lydnad till Gud. Farorna med att glömma Gud och anvisningar för att inta Israels land. Kanske Nya Jerusalem också. Kanske går parallellt i det. Precis, och farorna med att glömma Gud och speciellt när det har blivit bekvämt. Mose återberättar tillverkningen och omtillverkningen av stentavlorna. Händelsen med guldkalven, återberättelse på det som har skett då tidigare. Arons död, leviternas plikter och uppmaning att tjäna Gud. Så jag tänker att vi hoppar in direkt. Men först så varför gör vi det här varje vecka? Psalm 119:18. Open my eyes that I may see wondrous things from your Torah law. Apostlagärningarna 15. For Moses has had throughout many generations those who preach him in every city, being read in the synagogues every Sabbath. Och Matteus 4, vers 4. But he answered and said, It is written. Och där kommer vi läsa i kapitel 8 här framöver. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of Elohim. Så Toran är vårat bröd, våran näring. Oj, förlåt. Jag missade att byta bild. Men här har vi psalm 119:18. Apostlagärningarna 15:21. Och Matteus 4:4. Så vi hoppar in femte Mosebok kapitel 7 från vers 12. Then it shall come to pass, because you listen to these judgment and keep and do them, that Yahweh your Elohim will keep you with the covenant and the mercy which he swore to your fathers, and he will love you and bless you and multiply you. He will also bless the fruit of your womb and the fruit of your land, your grain and your new wine and your oil, the increase of your cattle and the offspring of your flock, in the land of which he swore to your fathers to give you. Så det här kommer ske om vi håller. Och om vi hoppar till Kolosserbrevet 1. And you that were sometimes alienated, the enemies in your mind by wicked works, yet now has he reconciled in the body of his flesh through death, to present you holy and unblameable and unreprovable in his sight, if you continue in the faith, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which you have heard, and which was what was preached to every creature which is under heaven, whereof I, Paul, am made a minister. Så det här hoppet i
evangeliet har blivit predikat för alla under himlen. Och när vi har läst ända från första Mosebok och framåt hit som vi har kommit nu, så har vi ju kollat de här extra böckerna då, om man vill kalla det så. Där vi kan hitta att folket har känt till ända sedan Enok och Noa och under Abrahams tid vilka vägar som är de rätta att vandra. Och det nationerna, de andra nationerna gjorde ju fel. Vi kommer läsa det också. Så det har ju funnits rätt och fel som de andra nationerna också har varit medvetna om. För det är ju konstigt annars om de egentligen blir straffade för någonting de inte skulle ha känt till. Psalm 125. They that trust in Yahweh shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abides forever. As the mountains are round about Jerusalem, so Yahweh is round about his people, from henceforth even forever. For the rod of the wicked shall not rest upon the lot of the righteous, lest the righteous put forth their hand into iniquity. Laglöshet. Att man börjar bryta mot hans vägar. Do good, O Yahweh, unto those that be good, and unto them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, Yahweh shall lead them forth with the workers of iniquity. But peace shall be upon Israel. Israel, hans folk alltså. Som tror på hans vägar, hans son. Hesekiel 18:24. But when the righteous turn away from his righteousness and commits iniquity, and does according to all the abominations that the wicked man does, shall he live? All the righteousness that he has done shall not be mentioned in his trespass that he has trespassed, and in his sin that he has sinned, in them he shall die. Så om man vänder bort från honom så ja, vi läste det precis. All rättfärdighet som han ändå har gjort tidigare kommer inte nämnas. Johannes 15:7. If you abide in me, and my words abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Men bara om vi är kvar och hans ord. Herein is my Father glorified, that you bear much fruit, so shall you be my disciples. As the Father has loved me, so have I loved you. Continue in my love. Och det här kan vi läsa om i första Johannes. Vad det innebär att fortsätta i hans kärlek. If you keep my commandments, mina bud, you shall abide in my love. Det är likställt med det här. Even as I have kept my Father's commandments and abide in his love. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. Det här kan man fundera på. Meditera över. You are my friends, if you do whatever I command you. Henceforth I call you not
servants, for the servant knows not what his Lord does. But I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you, that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain. And whatsoever you shall ask of the Father in my name, he may give it to you. Hebreerbrevet 10. For if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remains no more sacrifice for sins. Och vi har pratat om det här tidigare också, att om man snubblar och syndar efter att, jag tror inte det är samma, utan jag tror det är willfully, att man vet, man gör det med vilja, med styrka och kraft egentligen, så väljer man fel väg. När man har fått insikt om sanningen, han är ordet, hans ord är sanningen. Om man gör det så finns det inget mer offer för den här synden. But a certain fearful looking for a judgment and fiery indignation, which shall devour the adversaries. He that despised Moses' law died without mercy under 2 or 3 witnesses. Så den som inte lyssnade på Mose lag fick ju sitt rättmätiga straff. Kommer det vara någon skillnad nu? Of how much sorer punishments suppose you shall he be though worthy, who has trodden under foot the Son of Elohim, and has counted the blood of the covenant wherein he was sanctified an unholy thing, and has done despite unto the Spirit of grace. Så egentligen samma sak. Bröt man mot Mose lag fick man sitt straff därefter. Om man bryter mot det Jesus har gjort och fortsätter också på fel väg, hur mycket allvarligare kommer det straffet inte vara? For we know him that says, vengeance belong unto me, I will recompense, says Yahweh. And again, Yahweh shall judge his people. It is a fearful thing to fall into the hands of the living Elohim. But call to remembrance the former days in which you were illuminated. You endured a great fight of afflictions, partly whilst you were made a gazing stock both by reproach and afflictions, and partly whilst you became companions of them that were so used. For you had compassion of me in my bonds, and took joyful in spoiling of your goods, knowing in yourself that you have in heaven a better and enduring substance. Cast not away, therefore, your confidence, which has great recompense of reward. Alltså när ni kom till insikt om sanningen här så blev ni hånade kanske och blev slagna, och ni blev av med era ägodelar. Men det gjorde er inget, för ni insåg att vi har en bättre skatt i himlen. Glöm inte bort det här. Kasta inte det här ifrån er nu. Vik inte av in på syndens väg, laglöshetens väg. For you have need of patience, that after you have done the will of Elohim, you might receive the promise. For yet a little while, and he that shall come will come, and will not tarry. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him.
But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Så om vi är kvar, om vi håller hans ord, så kommer det här välsignelsen att finnas där. Vi hoppar tillbaka, 5:e Mosebok. You shall be blessed above all peoples. There shall not be a male or female barren among you or among your livestock. And Yahweh will take away from you all sickness and will afflict you with none of the terrible diseases of Egypt which you have known, but will lay them on all those who hate you. Och när man läser att all sjukdom ska försvinna. Jag tänker också, det behöver inte vara såna här krämpor, och det kan också vara vårt sjuka tillstånd med våra mörka sidor som alla människor har, kommer han ta bort. Det behöver inte vara just en cancersjukdom eller något liknande. Det kan vara andra spirituella statusar egentligen. För jag tror jag har jag tog inte med det, men vi har en profet, Elia, tror jag, om jag inte säger fel, som var sjuk och blev inte frisk. Och vi vet också att krämpor och sjukdomar kan finnas där för att ödmjuka oss. Och alla är inte till gagn av att bli av med det. Så det kan vara som en fostring egentligen också. Also you shall destroy all the people whom Yahweh your Elohim delivers over to you. You shall destroy all the people som Yahweh delivers over to you. Och det här kan se ut på många sätt, tänker jag. Destroy, det behöver inte innebära att man slår ihjäl dem, utan man kan bryta ner tankemönster och saker genom att man delger dem sanningen. Så genom att vi predikar sanningen, lever sanningen och står upp för den, så kanske det bryter ner människor till att också komma in på sanningens väg. Så det behöver inte alltid vara att man kommer in med svärd och river hela stället. Your eye shall have no pity on them, nor shall you serve their Elohims. For that will be a snare to you. Så vi har pratat om världens system och alla snaror och laglöshet som det bringar. Genom att vi lever i sanningen så kan de här verserna också. Vi vill inte vara en del av det. Vi kommer inte tjäna, vi kommer inte delta i aktiviteterna. För om vi gör det, vilket jag tror kristendomen i stort gör, så är det en snara för dem. Man pratar om alla agendor som kommer över oss och som kommer in i kyrkan. Och man kan inte hejda det, för att jag tror att man sitter i samma system. Och nu kommer bara nästa sak, och skrämsel och allt möjligt kommer att bli en snara. Man kommer bli delaktig i de plågorna, för att man
är en del av världen. Vers 17. If you should say in your heart, these nations are greater than I, how can I dispossess them? You shall not be afraid of them, but you shall remember well what Yahweh your Elohim did to Pharaoh and to all Egypt. Så som man pratar om, vi ska inte vara rädda för skrämselagenderna som kommer, och försök att komma ur beroendet av det, så att du inte det påverkar dig inte. Du behöver inte göra det här som påtvingas. Och det är det Fadern vill. Han vill att vi ska komma ut ifrån skökan, så att vi inte tar del av hennes plågor. Så vi har i Matteus 10. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in Sheol. Så frukta Gud istället för människor och nationer. The great trials which your eyes saw, the signs and the wonders, the mighty hand and the outstretched arm, by which Yahweh your Elohim brought you out, so shall Yahweh your Elohim do to all the people of whom you are afraid. Moreover, Yahweh your Elohim will send the hornets among them, until those who are left, who hide themselves from you, are destroyed. You shall not be terrified of them, for Yahweh your Elohim, the great and awesome Elohim, is among you. Och det här är ju tro och förtröstan på honom. Alltså att man inte tvekar. And Yahweh your Elohim will drive out those nations before you, little by little. Kom ihåg det. Och det är också, han tar inte bort det på en gång, för då kanske det också är lätt för oss att glömma och tappa tilliten till honom. Utan tilliten måste finnas där aktivt, så att lite och lite försvinner. You will be unable to destroy them at once, lest the beasts of the field become too numerous for you. But Yahweh your Elohim will deliver them over to you and inflict defeat upon them until they are destroyed. And he will deliver their kings into your hand, and you will destroy their name from under heaven. No one shall be able to stand against you until you have destroyed them. You shall burn the carved images of their Elohims with fire. You shall not covet the silver or gold that is in them, nor take it for yourself, lest you be snared by it. For it is an abomination to Yahweh your Elohim. Nor shall you bring an abomination into your house, lest you be doomed to destruction like it. You shall utterly detest it and utterly abhor it, for it is an accursed thing. Och ja, vi kan läsa först Jesaja 13. I have commanded my sanctified ones, I have also called my mighty ones for mine anger, even them that rejoice in my highness. The noise of a multitude in the mountain, like a great people, a tumultuous noise of the kingdoms of nations gathered together. Yahweh Sabaoth
musters the host of the battle. They come from a far country, from the end of heaven, even Yahweh and the weapons of his indignation, to destroy the whole land. Howl ye, for the day of Yahweh is at hand. It shall come as a destruction from the Almighty. Therefore shall all hands be faint, and every man's heart shall melt. And they shall be afraid, pangs and sorrows shall take hold of them. They shall be in pain as a woman that travails. They shall be amazed one another, their faces shall be as flames. Herren kommer utföra striden. Sakarja, är det? Sakarias 9. When I have bent Juda for me, filled the bow with Ephraim. Och här ser vi Judahus, Efraim, Jakob, Israels hus. And raised up thy sons, O Zion, här är Israel. Against your sons, O Greece, alltså världen, nationerna. And made you as the sword of a mighty man. Så när det här har blivit ett och blivit som ett svärd, och ordet är ju som ett svärd. Så jag tänker att som hans folk står upp i enhet och håller sig till sanningen. And Yahweh shall be seen over them, and his arrow shall go forth as the lightning, and Yahweh shall blow the trumpet, and shall go with the whirlwinds of the south. Yahweh Sabaoth shall defend them, and they shall devour and subdue with slingstones, and they shall drink and make a noise as through wine, and they shall be filled like bowls, and as the corners of the altar. Mika 5. And the remnant of Jacob shall be in the midst of many people. Det här är de som är splittrade ut bland nationerna. In the midst of many people, as a dew from Yahweh, as the showers upon the grass, that tarries not for men, nor waiteth for the sons of men. And the remnant of Jacob shall be among the Gentiles in the midst of many people, as a lion among the beasts of the forest, as the young lion among the flocks of sheep, who, if he go through, both treadeth down and tears in pieces, and none can deliver. Så det här kommer the remnant kommer att vara stark som ett lejon. Så när den ansätts så finns det ingen som har en chans mot den. Om vi är kvar i hans ord och börjar följa hans vägar. Och just det här att vi ska inte ha någonting, vi ska inte ta in saker från de här nationernas system, deras rikedomar, deras sätt att utföra saker egentligen. System och liknande. Och jag hittar inte, men jag har för mig vi har läst om vid något krig, så om det var Juda som plockade hem någonting i sitt tält från en strid. Och sen så gick det inte väl för dem. Och då undrar de varför blir vi slagna nu? Och då kom det fram att Juda, har jag för mig, hade det här då sparat i sitt tält som man fick slänga bort. Så när det går väl för oss, låt oss inte liksom ta sakerna från de här systemen. Ja, vi hoppar vidare, kapitel 8. Kapitel 8.
Every commandment which I command you today you must be careful to observe, that you may live and multiply, and go in and possess the land of which Yahweh swore to your fathers. Och jag tänker ofta, det är sådana likheter med att komma in i Nya Jerusalem. Det är samma påbud. And you shall remember that Yahweh your Elohim led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and test you, to know what was in your heart. Så det är anledningen till testerna. Whether you would keep his commandments or not. Så det är syftet med vandringen. Inte att slänga upp fötterna på bordet och vänta på att någon annan ska komma och lösa någonting. Utan för att se vad som finns i hjärtat. Så om vi skulle välja att följa det eller inte. So he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with manna, which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, som vi läste i Matteus, but man lives by every word that proceeds from the mouth of Yahweh. Och Jesus Syraks vishet. My son, if you come forward to serve Yahweh, prepare yourself for temptation, eller testning. Set your heart right and be steadfast, and do not be hasty in time of calamity. Cleave to him and do not depart, that you may be honored at the end of your life. Accept whatever is brought upon you, and in changes that humble you be patient. For gold is tested in the fire, and acceptable men in the furnace of humiliation. Mycket bra verser. Your garments did not wear out on you, nor did your foot swell these 40 years. You should know in your heart that a man chastens his son, so Yahweh your Elohim chastens you. Och det har vi också. Jag missar en sak här. Vi tar den här då. Emellan. Testament of Josef. Kapitel 1. Angående just prövning. When he was about to die, he called his son and his brethren together and said, My brethren and my children, hearken to Joseph, the beloved of Israel. Give ear, my sons, unto your father. I have seen my life envy. I have seen in my life envy and death. Yet I went not astray, but persevered in the truth of Yahweh. These my brethren hated me, but Yahweh loved me. They wished to slay me, but Elohim of my fathers guarded me. They let me down into a pit, and the Most High brought me up again. I was sold into slavery, and Yahweh of all made me free. I was taken into captivity, and his strong hand succored me. I was beset with hunger, and Yahweh himself nourished me. Med hans ord, antagligen. I was alone, and Elohim comforted me. I was sick, and Yahweh visited me. I was in prison, and my Elohim showed me favor unto me. In bonds,
and he released me. Slandered, and he pleaded my cause. Bitterly spoken against by the Egyptians, and he delivered me. Envied by my fellow slaves, and he exalted me. And the chief captain of Pharaoh entrusted to me his house. And I struggled against a shameless woman, urging me to transgress with her. But the Elohim of Israel, my father, delivered me from the burning flame. I was cast into a prison, I was beaten, I was mocked, but Yahweh granted me to find mercy in the sight of the keeper of the prison. For Yahweh does not forsake them that fear him, neither in darkness, nor in bonds, nor in tribulation, nor in necessities. For Elohim is not put to shame as a man, nor as the son of man is he afraid, nor as one that is earthborn is he weak or affrighted. But in those things does he give protection, and in diverse ways does he comfort, though for a little space he departeth to try the inclinations of the soul. Så Josef hade prövning, och jag var hans hjälp igenom allt det här. Vad skulle vi läsa nu då? Fostring. Gud fostrar oss. Hebreerbrevet 12. And you have forgotten the exhortation which speaks to you as to sons. My son, that do not despise the chastening of Yahweh, nor be discouraged when you are rebuked by him. For whom Yahweh loves he chastens, and scourge every son whom he receives. If you endure chastening, Elohim deals with you as with sons. For with what son is there whom a father does not chasten? But if you are without chastening, of which all have become partakers, then you are illegitimate and not sons. Furthermore, we have had human fathers who corrected us, and we paid them respect. Shall we not much more readily be in subjection to the Father of spirits and live? For they indeed for a few days chastise us as seemed best to them, but he, Father, for our profit, that we may be partakers of his holiness. Now no chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nevertheless, afterward it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it. Ja. Vi har läst den här förut också. Så glädje er i prövning. När det är svåra tider. Så tänk om att nu vill han testa mig. Alltså han vill skärpa mig. Han vill finslipa mig. Han vill jobba med mig. Han bryr sig om mig. Så det är någonting bra. Och händer ingenting i livet, så kan man börja fråga. Men Gud, vad är det som händer? Det har varit tyst nu. Det här känns inte bra. Alltså, vart är vi på väg? Finns det någonting? Och ofta brukar det komma någonting efteråt. I alla prövningar så blir man stärkt när man går ur dem. Så var inte vemodiga när det är prövning, utan glädje. Tänk att just det här sker för att jag ska växa egentligen. Therefore you shall keep
the commandments of Yahweh your Elohim, to walk in his way and to fear him. Och det här har vi också pratat om. Vi kan kolla så jag fick rätt. Ja. Återigen, Jesus Syraks vishet. Those who fear Yahweh will not disobey his words. Och det här är, det är inte så jag är så rädd för honom. Utan det är respekt och en form av rädsla är det ju, men en rätt typ av rädsla. And those who love him will keep his ways. Och det här säger ju Johannes. Those who fear Yahweh will seek his approval, and those who love him will be filled with the law. Det kommer ske. Och finns inte det här, är inte människor fyllda med hans lag, då saknas det här. Those who fear Yahweh will prepare their hearts and will humble themselves before him. For Yahweh your Elohim is bringing you into a good land, a land of brooks of water, of fountains and springs that flow out of valleys and hills, a land of wheat and barley, of wines and fig trees and pomegranates, a land of olive oil and honey, a land in which you will eat bread without scarcity, in which you will lack nothing, a land whose stones are iron, and out of whose hills you can dig copper. When you have eaten and are full, then you shall bless Yahweh your Elohim for the good land which he has given you. Beware that you not forget Yahweh your Elohim by not keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today. Och Jeremia 16. And it shall be when you show these people all these words, and they say to you, why has Yahweh pronounced all this great distress against us? Or what is our iniquity? Or what is our sin that we have committed against Yahweh our Elohim? Then you shall say to them, because your fathers have forsaken me, says Yahweh, they have walked after other Elohims, and have served them, and worshipped them, and have forsaken me, and not kept my law. And you have done worse than your fathers, for behold, each one follows the dictates of his own evil heart, so that no one listens to me. Så beware that you do not forget, så att du slutar vara rättvis, så att du tar mutor, så att du dömer olika mellan människor, tycker en sak om en annan och en annan sak om den där på grund av olika saker, eller slutar hålla hans bud. Lest when you have eaten and are full and have built beautiful houses and dwell in them. Känner vi igen det här? När vi har fullt med mat och fina hus, så skulle vi inte glömma bort att vandra efter hans vägar. Jag tror att vi har gjort det här.
And when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied, when your heart is lifted up, and you forget Yahweh your Elohim, who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage, who led you through the great and terrible wilderness, in which were fiery serpents and scorpions, and thirsty land where there was no water, who brought water for you out of the flinty rock, who fed you in the wilderness with manna, which your father did not know, that he might humble you, and that he might test you, to do good in the end. Then you say in your heart, my power and my might of my hand have gained me this wealth. Och är det bra om vi har det lite knapert? Jag tror att det är bra. Jag tror att det är en fara med att få det för bra. Och det tror jag många kan hålla med om. Man blir slarvig, man blir egentligen omtöcknad, man blir kanske full på ett sätt egentligen. Man blir slarvig och ja. Och det finns ett litet ordspråk som säger hårda tider skapar starka individer. Starka individer skapar bra tider. Bra tider skapar svaga individer. Svaga individer skapar hårda tider. Och så rullar det runt så. Ett litet sidospår. Vers 18. And you shall remember Yahweh your Elohim, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. Then it shall be, if you by any means forget Yahweh your Elohim and follow other gods, and serve them and worship them, I testify against you this day, that you shall surely perish. As the nations which Yahweh destroys before you, so shall you perish, because you would not be obedient to the voice of Yahweh your Elohim. Kapitel 9. Hear, O Israel, you are to cross over the Jordan today and go in to dispossess nations greater and mightier than yourself, cities greater and fortified up to heaven, a people great and tall, the descendants of the Anakim, jättarna, whom you know, and of whom you heard it said, who can stand before the descendants of Anak? Therefore, understand today that Yahweh your Elohim is he who goes before you as a consuming fire. He will destroy them and bring them down before you. So you shall drive them out and destroy them quickly, as Yahweh has said to you. Do not think in your heart, after Yahweh your Elohim has cast them out before you, saying, because of my righteousness Yahweh has brought me in to dispossess this land. Det här är intressant. Lägg märke till det. Börja inte tro att det är på grund av er rättfärdighet som Yahweh för oss in här. But it is because of the wickedness of these nations that Yahweh is driving them out from before you. Så de här nationerna får sitt straff nu på grund av sina onda vägar. De får inte sitt straff på grund av att hans folk är rättfärdigt. Så blir inte de straffade. Och de har gjort fel.
Och det är så här, de kan ju inte varit omedvetna om att de har gjort fel heller. Vad är det för Gud egentligen som straffar människor för någonting de inte visste om eller kände till? Så Gud ser allting. Även nationer som inte följer honom kommer få sitt straff också. It is because of the wickedness of these nations that Yahweh is driving them out from before you. It is not because of your righteousness or the uprightness of your heart that you go in to possess their land, but because of the wickedness of these nations that Yahweh your Elohim drives them out from before you, and that he may fulfill the word which Yahweh swore to your fathers, to Abraham, Isaac and Jacob. Så det här är någonting han har... Ja, nej, strunt. Jag strunt samma. Jag tänkte lite knasigt. Therefore, understand that Yahweh your Elohim is not giving you this good land to possess because of your righteousness, for you are a stiff-necked people. Så det här tycker jag är intressant. Och som man nämnde tidigare, referens till Nya Jerusalem. Man ser liknelser med hur vi kommer in där genom tro och lydnad. Hesekiel 36. For I will take you from among the heathen and gather you out of all countries, and I will bring you into your own land. Then I will sprinkle clean water upon you, and you shall be clean from all your filthiness, and from all your idols will I cleanse you. Det här måste ju prata om Nya Jerusalem. A new heart, alltså den nya nationen. A new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you, and I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you an heart of flesh, and I will put my spirit within you, and cause you to walk in my statutes, and you shall keep my judgment and do them. And you shall dwell in the land that I gave to your fathers, and you shall be my people, and I will be your Elohim. Om vi stannar lite och kollar på sakerna. Vi är ju splittrade ut bland hedningarna. Han kommer plocka oss därifrån för att föra oss in i landet. Vi är ju inte på platsen där staten Israel är nu. Är det dit vi ska? Jag tror inte det. Jag tror att det här talar om Nya Jerusalem. Så det här har ju inte hänt. Han har ju inte plockat ut oss från de andra nationerna. Och så står det Then I will sprinkle clean water. Vi har ju han har ju gjort oss rena, och vi har gått dopets väg och så vidare. Men det här är väl när det är färdigställt, tänker jag. När synd och död inte längre finns längre och han plockar bort allt. A new heart also will I give you, and a new spirit. Och vissa saker, men han har ju det här att vi ska bli födda på nytt. Då får vi ett nytt hjärta. Den heliga ande. Så att vi inte längre följer våra egna hjärtan. Den här nya anden, hans ande, kommer att få oss att börja vandra efter hans vägar. Det här ser vi ju. Vissa saker kan man se, det här sker eller kan ske nu. Men vissa saker har ju inte skett. And you shall dwell in the land that I gave to your fathers. Och det här har vi ju inte sett. Och
om man tänker att det är folket som bor i staten Israel nu, så tror jag det saknas de här sakerna. Så ja, jag vill bara belysa lite olika saker. Vi fortsätter. I will also save you from all your uncleanness, and I will call for the corn and will increase it, and lay no famine upon you. And I will multiply the fruit of the tree and the increase of the field, that you shall receive no more reproach of famine among the heathen. Then you shall remember your own evil ways, and your doings that were not good, and shall loathe yourself in your own sight for your iniquities and for your abominations. Och det här, I will multiply the fruit of your tree. Vad är det för frukt? Talas det om att vi ska få äpplen och päron? Utan jag tror att det är den här goda frukten som kommer med att vandra i hans vägar. Vi jämförs med träd som ska bära god frukt. Han kommer, genom att vi följer hans ord så kommer vi bära god frukt. Han kommer se till att vi bär god frukt. Och på det sättet så kommer vi in, så kommer the reproach of famine among the heathen kommer försvinna. Alltså våran famine, vad heter det på svenska nu då? Matbrist. Scarcity, alltså våran brist som hedningarna bistår oss med i form av våra statsstyrda kyrkor som är under samhället. Våran kristendom, våra religioner och där vi inte bär fram god frukt. Den kommer upphöra när vi börjar bära god frukt. Och när du då börjar vandra den här vägen, då du kommer komma på vilken dålig väg vi gick, vilka dåliga högtider vi höll på med, vilka tankebanor och allt möjligt vi hade, hur vi levde i synd. Och kommer liksom, hur har vi levt? Vad har vi gjort? Then you shall remember your own evil ways and your doings that were not good, and shall loathe yourself in your own sight for your iniquities and for your abominations. Not for your sakes do I this, says Yahweh Elohim. Be it known unto you, be ashamed and confounded for your own ways, O house of Israel. Och han säger att han kommer göra saker för hans namns skull. Även om vi kommer ut och drar skam över hans namn bland hedningarna, så kommer han vända på det enbart för sitt eget namns skull. Inte för att vi är duktiga, inte för att vi var duktiga, men när vi vänder om och följer hans väg, då blir effekten och frukten av det god. Så, ja. Så det är inte för våran rättfärdighet, utan i det här fallet var det nationernas wickedness, och ute bland splittringen bland nationerna så är det för hans namn skull som han gör det. Remember, do not forget how you provoked Yahweh your Elohim to wrath in the wilderness, from the day that you departed from the land of Egypt until you came to this place. You have been rebellious against Yahweh. Also in Horeb you provoked Yahweh to wrath, so that Yahweh was angry enough with you to have destroyed you. When I went up into the mountain to receive the tablets of stone, det är Moses som pratar, the tablets of the covenant which Yahweh made with you. Then I stayed on the mountain 40 days and 40 nights.
I neither ate bread nor drank water. Then Yahweh delivered to me 2 tablets of stone, written with the finger of Elohim, and to them were all the words which Yahweh had spoken to you on the mountain from the midst of the fire in the day of the assembly. And it came to pass at the end of 40 days and 40 nights that Yahweh gave me 2 tablets of stone, the tablets of the covenant. Then Yahweh said to me, Arise and go down quickly from here, for your people who you brought out of Egypt have acted corruptly. They have quickly turned aside from the way which I commanded them. They have made themselves a molten image. Och det var ju guldkalven där. Furthermore, Yahweh spoke to me, saying, I have seen this people, and indeed they are stiff-necked people. Let alone that I may destroy them and blot out their name from under heaven, and I will make of you a nation mightier and greater than they. So I turned and came down from the mountain, and the mountain burned with fire, and the 2 tablets of the covenant were in my 2 hands. And I looked, and behold, you had sinned against Yahweh your Elohim, had made for yourself a molten calf. You had turned aside quickly from the way which Yahweh had commanded you. Then I took the 2 tablets and threw them out of my 2 hands and broke them before your eyes. Vi kan stanna där. En intressant sak som sker här. Guds ord. Vi vet vem ordet blev kött och vandrade bland oss. Står det i första Johannes evangeliet. Han är ordet. Här får de ordet som var förbundet. Och det som sker här, det krossas. Samma som Messias gör, som är ordet. Han krossas också för att komma tillbaka igen. Så jag tycker en intressant liknelse med Messias och tavlorna. Som först måste gå sönder, gå under och komma tillbaka. Och när han kommer då, så kommer han till ett folk som har gått fel och håller på med guldkalven, som håller på med andra. De har gått iväg från hans väg. Och turned aside från hans väg. And I fell down before Yahweh as at the first 40 days and 40 nights. I neither ate bread nor drank water, because of all your sin which you committed in doing wickedly in the sight of Yahweh to provoke him to anger. For I was afraid of the anger and hot displeasure with which Yahweh was angry with you to destroy you. But Yahweh listened to me at that time also. And Yahweh was very angry with Aaron and would have destroyed him. So I prayed for Aaron also at the same time. Then I took your sin, the calf which you had made, and burned it with fire, and crushed it, and ground it very small, until it was a fine dust, and I threw its dust into the brook that descended from the mountain. Also at Tabera and Massa and Kibrot Hatva you provoked Yahweh to wrath. Likewise, when Yahweh sent you from Kadesh Barnea, saying, Go up and possess the land which I have given you, then you rebelled against the commandment of Yahweh your Elohim, and you did not believe him nor obeyed his voice.
You have been rebellious against Yahweh from the day that I knew you. Och det här kan vi ju se också i innan de kom ut ur Egypten. Det står i Apostlagärningarna 7. And seeing one of them, det här talar alltså om Mose när han slog ihjäl en egyptier och fick fly. Och så, ja, i det skedet där. And seeing one of them suffer wrong, he defended him and avenged him that was oppressed and smote the Egyptian, for he supposed his brethren would have understood how that Elohim by his hand would deliver them, but they understood not. Precis. Det Mose gjorde, han slog i Egypten. Det fanns en större bild i det. Men de förstod inte det. And the next day he showed himself unto them as they strove, and would have set them at one again, saying, Sirs, you are brethren. Why do you wrong one to another? Så Mose kommer fram till israeliterna där de bråkar med varann. Varför bråkar ni med varann? Ni är bröder. Och jag har ju dessutom hjälpt er. But he that did his neighbor wrong thrust him away, saying, Who made you a ruler and a judge over us? Så det här är där han möts. Mose möter det här hos israeliterna i Egypten. Will you kill me as you did the Egyptian yesterday? Then fled Moses at this saying, and was a stranger in the land of Madian, where he begat 2 sons. Så redan när Mose hjälpte dem, när de var fångar i Egypten, så mötte han rebelliskhet. Och de klagade på Mose här redan. Så from the first day you have been rebellious against Yahweh. Thus I prostrated myself before Yahweh 40 days and 40 nights I kept prostrating myself, because Yahweh had said he would destroy you. Therefore I prayed to Yahweh and said, O Yahweh Elohim, do not destroy your people and your inheritance, whom you have redeemed through your greatness, whom you have brought out of Egypt with a mighty hand. Remember your servants Abraham, Isaac, and Jacob. Do not look on the stubbornness of this people, or on their wickedness or their sin, lest the land from which you brought us should say, because Yahweh was not able to bring them to the land which he promised them, and because he hated them, he has brought them out to kill them in the wilderness. Yet they are your people and your inheritance, whom you brought out by your mighty power and by your outstretched arm. Kapitel 10. At that time Yahweh said to me, Hew for yourself 2 tables of stone, like the first, and come up to me on the mountain, and make yourself an ark of wood, and I will write on the tablets the words that were in the first tablets, which you broke, and you shall put them in the ark. So I made an ark of acacia wood, hewed 2 tables of stone like the first, and went up to the mountain, having the 2 tablets in my hand, and he wrote on the tablets according to the first writing, the 10 commandments, which Yahweh had spoken to you in the mountain from the midst of the fire in the day of the assembly. And Yahweh gave them to me. Then I turned and came down from the mountain, and put the tablets in the ark, which I had made, and there they are, just as Yahweh commanded me. Now the children of Israel journeyed from the wells of Bene-Yakan to Mosera, where Aaron died, and where he was buried,
and Eleazar his son ministered as priest in his stead. From there they journeyed to Goda, and from Goda to Jotbatan, a land of rivers of water. And at that time Yahweh separated the tribe of Levi to bear the ark of the covenant of Yahweh, to stand before Yahweh to minister to him, and to bless in his name to this day. Therefore Levi has no portion nor inheritance with his brethren. Yahweh is his inheritance, just as Yahweh your Elohim promised him. At the first time I stayed in the mountain 40 days and 40 nights. Yahweh also heard me at that time, and Yahweh chose not to destroy you. Then Yahweh said to me, Arise, begin your journey before the people, that they may go in and possess the land which I swore to their fathers to give them. And now, Israel, what does Yahweh your Elohim require of you, but to fear Yahweh your Elohim, to walk in all his ways, and to love him, to serve Yahweh your Elohim with all your heart and with all your soul, and to keep the commandments of Yahweh and his statutes which I command you today for your good. Om vi kollar i Ecclesiastes. Jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear Elohim and keep his commandments, for this is a man's all. Paulus säger liknande. For Elohim will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil. Indeed, heaven and the highest heavens belong to Yahweh your Elohim, also the earth with all that is in it. Yahweh delighted only in your fathers to love them, and he chose their descendants after them, you above all people, as it is this day. Och hans descendants, Abrahams descendants, talar Paulus om. Det är vi som är i Kristus, och ja, vi som är i Kristus. Och de då som stannar kvar i hans ord och följer hans bud. Therefore, circumcise the foreskin of your heart, and be stiff-necked no longer. Så det här är ett påbud. Genom att omskära hjärtat så kommer man inte längre vara hårdnackad, kan man säga så. Och Hesekiel 44. Thus says Yahweh Elohim, no stranger, uncircumcised in heart. Det här är ingen ny grej med ett omskuret hjärta. Det är inte Jesus som kommer och säger eller ändrar, eller Paulus ändrar. Nu är det bara omskuret hjärta som gäller. Vi ska ju följa hans väg. Jag tänker att det är ingen som propagerar för att vi inte ska döpa oss heller. Man kanske gör det med att omskärelsen in the flesh, i kroppen, på huden, inte är nödvändig. Tror jag många i kyrkan propagerar för. Att det behövs inte, utan det är hjärtats omskärelse som behövs. Men man propagerar ju aldrig, men du behöver inte döpa dig, utan det är hjärtats omskärelse som behövs. Man säger ju inte så.
Och vi ska läsa lite om det här. Det omskurna hjärtat är ju till för en sak. Och den vanliga omskärelsen då den är ju fortfarande där. Som någonting annat också. Men det är inte den vanliga omskärelsen som alltså den gör ju ingenting. Det är samma. Det är svårt att förklara. Kanske fel ord att säga, men det är inte det som är det viktiga. Men du lär ju göra det. Det här att vara ren och äta rent och följa allting. De här, vad ska man säga då? Detaljerna. Det här fysiska uttrycken. Det är inte det som är det viktiga. Men du lär ju inte ha problem med det. Du lär ju följa det ändå. Att avfärda det, då är det något fel på hjärtat, tänker jag. Då vill det ju inte. Och det här med att det som kommer ut ur munnen kommer från hjärtat och gör det oren. Vad är det man mäter emot? Man mäter emot Toran som definierar vad som är orent. Så ja, vi läser. Thus says Yahweh Elohim, no stranger, uncircumcised in heart, nor uncircumcised in flesh, shall enter into my sanctuary, of any stranger that is among the children of Israel. Vi är hans folk. Han har en lag för främlingen, om du är hedning eller om du är infödd. På samma sätt som att du blir medborgare i någon nation. Du kanske kommer in som en stranger. Men när du bor där och föder barn och lär den här nationens stadgar och kultur, så är du inte längre stranger. Har det gått någon generation så är du är den här generationen. Du är inte längre stranger. Men det är samma lag fortfarande. Du ska ha ett omskuret hjärta och omskuren i kroppen också. Första Korint 7. Jag har tänkt att göra en egen video om just omskärelsen. För Paulus gör ju olika saker. Han omskär ju, om det är Timoteus, men han omskär inte, är det Titus? Ja, vi går inte in för långt där. Första Korint. Circumcision is nothing, and uncircumcision is nothing, but the keeping of the commandments of Elohim. Vad menar han här då? För att hålla kommandot, att hålla buden innebär ju att man ska omskära sig. Det är det som är det viktiga. Inte om du har omskurit dig men inte om du har omskurit dig men inte håller det här, då är ju omskärelsen ingenting. Alltså den betyder ingenting. Utan det är det här som är det viktiga. Och det kommer leda till det här. Precis som att det leder till att du vill döpa dig egentligen. För om du älskar honom och vill följa hans bud, då vill du ju göra det här sen. Det är en naturlig grej. Efesierbrevet 2. Wherefore remember that you being in the past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision, by that which is called the circumcision in the flesh made by hands. That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and strangers from the covenant of promise, having no hope, and without Elohim in the world. But now, in Christ, Yahusha, you who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. Så ni som tidigare var hedningar, oomskurna i kroppen, i köttet, och kallades oomskurna av de som var omskurna i köttet. Han bara definierar det här juden och det här hedningen. Men nu är ni med Kristus, så är vi medborgare och delaktiga i den här nationen. Och i den nationen, i den kulturen, så
är det ju vissa regelverk och högtider och saker som ska följas. Och för att det ska följas så är det regelverk på det. Samma med Passover. Ingen oomskuren skulle vara med och fira. Och jag själv var oomskuren de 2-3 första åren i det firandet. Men hans ande leder oss in på hans vägar. Som det står. Så vi hoppar tillbaka, vers 17. For Yahweh your Elohim. Jag kan bara avsluta då, eller summera den här omskärelsefrågan. Det är två saker. Det är hjärtat och det är köttet. For Yahweh your Elohim is Elohim of Elohims and Lords of Lords. The great Elohim, mighty and awesome, who shows no partiality nor takes a bribe. Och det här kanske vi börjar göra när vi glömmer av hans vägar och det börjar gå bra för oss. He administers justice for the fatherless and the widow and loves the stranger. Loves the stranger. Främlingen har alltid varit tänkt att komma med i hans budskap är till för hedningen. Kärlek visas genom att vi följer hans bud och så vidare. Giving him food. Hans ord är mat. And clothing. Han kommer klä oss. Så han har alltid tänkt på främlingen. Hedningen. Vem som helst kan komma in. Det är inte bara för blood descendants av de 12 stammarna. Therefore, love the stranger, for you were strangers in the land of Egypt. You shall fear Yahweh your Elohim, you shall serve him, and to him you shall hold fast, and take oaths in his name. Och det här har vi också läst. Jahusha säger ju, svär ingen ed eller löfte. Helst, säg hellre ja eller nej. För om du gör det här så då är det bäst att du också uppfyller det och håller dig till det. Du sätter ju ett krav på dig själv. Gör inte det. Men om du vill göra det så har han regelverk för det. Så ja. He is your praise and he is your Elohim, who has done for you these great and awesome things which your eyes have seen. Your fathers went down to Egypt with 70 persons, and now Yahweh your Elohim has made you as the stars of heaven in multitude. Vi kan kolla i Enoks bok. Det var länge sedan. Kapitel. Vad blir det? 10. Vad är det där? 50. 3. Kan det vara 63? Ja. And I saw other lightnings and the stars of heaven, and I saw how he called them all by their names, and they hearkened unto him. Någon som hör hans röst och följer honom. And I saw how they are weighted in a righteous balance according to their portion of light. I saw the width of their spaces and the day of their appearing, and how their revolutions produced lightning. And I saw their revolutions according to the number of angels, and how they keep faith with each other. Vad pratar han om? Stjärnorna. I en väldigt konstig kontext.
And I asked the angel who went with me, who showed me what was hidden. Ängeln som visade honom det som var dolt. What are these? And he said to me, Yahweh of spirits, Lord of spirits, has showed you their parabolic meaning. Alltså, jag tappar svenska ordet jämt. Jag hittar inte svenska ordet. Jag tror ni förstår. These are the names of the holy who dwell on the earth. Det här är namnen på dem set apart who dwells on the earth and believe in the name of Yahweh of spirits forever and ever. Så de som tror på honom jämförs med stjärnorna. Så det är inte blood descendants utan de som tror på honom. Vilket Paulus och apostlarna påpekar. Kapitel 11. Och vi ska läsa till vers 25. Therefore you shall love Yahweh your Elohim and keep his charge, his statutes, his judgment and his commandments always. Jag tycker att det upprepas gång på gång. Det är inte oklart vad som efterfrågas. Och vi kan kolla på det här som jag har pratat om. Johannes och första Johannes. Första Johannes 5. By this we know that we love the children of Elohim. When we love, vi kallade att älska varann och honom. When we love Elohim and keep his commandments. Då älskar vi varandra. När vi följer buden. För buden innebär ju att vi ska älska varandra. For this is the love of Elohim, that we keep his commandments. Och nu den svåra, den tyngsta versen som krackelerar mycket av kyrkans påståenden. And his commandments are not burdensome. Hans kommandon är inte tunga, jobbiga. Eller så ljuger Johannes. Jag tror inte han gör det. Och vi läser ju just nu, vi är i slutet av 5:e Mosebok. Vi har läst igenom snart alla Moseböcker. Och hittills har vi inte läst någonstans att det här är för svårt för er. Jag är för god och för helig. Ni kan inte komma upp till min nivå, säger fadern. Nej, han gör ju inte det. Utan det här ska ni göra. Det här är till hjälp för er. Det här är så att ni är kvar i mig. På det här sättet blir ni kvar i mig. Det är inte ett straff. Utan det här är hjälp till er. Så att ni inte ska vandra iväg. Hur ser vi till att vi inte vandrar bort ifrån? Genom att följa det här. This is the love of Elohim, that we keep his commandments. And his commandments are not burdensome. Så det slår hål på den här lögnen som har talats ut så länge om att hans bud var för svåra att hålla. Det gick inte att hålla lagen. Så därför var Jesus tvungen att komma och ta bort den. Eller hålla den åt oss. Det är ju ofta det som predikas. Som predikas i motsats till vad ordet Bibeln faktiskt påstår. Vi fortsätter 1 Johannes 2. Now by this we know that we know him if we keep his commandments. Då vet vi att vi tillhör honom, känner honom.
Johannes evangeliet 14. If you love me, keep my commandments. Så enkelt förklarat. Vi hoppar tillbaka kapitel 11. Know today that I do not speak with your children, nor who have not known and have not seen the chastening of Yahweh your Elohim, his greatness and his mighty hand and his outstretched arm, his signs and his acts which he did in the midst of Egypt to Pharaoh king of Egypt and to all his land, what he did to the army of Egypt, to the horses, their chariots, how he made the waters of the Red Sea overflow them as they pursued you, and how Yahweh has destroyed them to this day, what he did for you in the wilderness until you came to this place, and what he did to Dathan and Abiram, the sons of Eliab, the sons of Reuben, how the earth opened its mouth and swallowed them up, their households, their tents, and the substance that was in their possession in the midst of Israel. But your eyes have seen every great act of Yahweh which he did. Alltså ni har sett det här, ni har varit med om det här. Ni kan inte liksom, jag pratar inte till barn, till era barn eller till några som inte förstår och inte har sett. Alltså ni är högst medvetna om kraften här. Så therefore you shall keep every commandment which I command you today, that you may be strong and go in and possess the land which you cross over to possess, and that you may prolong your days in the land which Yahweh swore to give your fathers, and to them and their descendants, a land flowing with milk and honey. Och jag tänker att and that you may prolong your days, inte just att du kanske bara så att du får många år i ditt liv, utan så att ni alltså är regerande, att det är ni som härskar, att det är ni som styr på grund av att ni följer och inte har vikit av från vägen. For the land which you go to possess is not like the land of Egypt from which you have come, where you sowed your seed and water it by foot as a vegetable garden. But the land which you cross over to possess is a land of hills and valleys, which drinks water from the rain of heaven, a land for which Yahweh your Elohim cares. The eyes of Yahweh your Elohim are always on it, from the beginning of the year to the very end of the year. Och jag hade en notering här också. Jesaja 34. For it is the day of Yahweh's vengeance, the year of recompense for the cause of Zion. Its streams shall be turned into pitch, and its dust into brimstone. Its land shall become burning pitch. It shall not be quenched night or day. Its smoke shall ascend forever. From generation to generation it shall lie waste. No one shall pass through it forever and ever. But the pelican and the porcupine shall possess it. Kommer djuren bo kvar där? Eller ja, vi läser. Det finns, jag tror att det är mycket bildspråk här också. Also the owl and the raven shall dwell in it. Det talar om hans land. Det är någonting som kommer att finnas där och bo där när det har
blivit waste utav det. And he shall stretch out over it the line of confusion and the stones of emptiness. They shall call it nobles to the kingdom, but none shall be there, and all its princes shall be nothing. Det är någonting där, men det finns inget innehåll i det. And thorns shall come up in its palaces, nettles and brambles in its fortresses. It shall be a habitation of jackals, a courtyard of ostriches. The wild beasts of the desert shall also meet with the jackals. Alltså vad talar det här om? Det här kommer finnas på hans... när är det? I vår historia. And the wild goat shall bleat to its companion. Also the night creature shall rest there, and find for herself a place of rest. There the arrow snake shall make her nest and lay eggs, and hatch, and gather them under her shadow. There also shall the hawks be gathered, every one with her mate. Det här talar om hans plats, hans land som han älskade, som han kollade ut över, som han brydde sig om. När det blir till waste. Från generation till generation kommer det ligga i träda eller waste. Men det kommer vara ockuperat av wild beasts och ormar och jakaler. Alla möjliga creatures. Jag tror bildspråket är ganska tydligt. Search from the book of Yahweh and read. Not one of these shall fail. Not one shall lack her mate. For my mouth has commanded it, and his spirit has gathered them. He has cast the lot for them, and his hand has divided it among them with a measuring line. They shall possess it forever. From generation to generation they shall dwell in it. Så, ja. Jesaja 34. Jesaja 14. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, you who weakened the nations. For you have said in your heart, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of Elohim. Vi läste om det här. I will also sit on the mountain of the congregations, on the farthest side of the north. I will ascend above the highest of clouds. I will be like the Most High. Yet you shall be brought down to Sheol, to the lowest depth of the pit. Så här har vi också en entitet av något slag som påstår sig och verkar vara högst och som verkar vara någonting. Och vi läser det här också i Jesaja. Någonting är i hans älskade land egentligen. Vi hoppar tillbaka vers 13. And it shall be that if you earnestly obey my commandment, which I command you today, to love Yahweh your Elohim and to serve him with all your hearts and with all your soul, then I will give you the rain for your land in its season, the early rain and the latter rain, that you may gather in your grain, your new wine and your oil.
And I will send grass in your fields for your livestock, that you may eat and be filled. Take heed to yourself, lest your heart be deceived, and you turned aside to serve other Elohims and worship them. Lest Yahweh's anger be aroused against you, and he shut up the heavens so that there be no rain, and the land yields no produce, and you perish quickly from the good land which Yahweh is given you. Jag tänker också, det finns alltid bildspråk i det här med regn. Hans lära ska falla som regn, står det. Och om det inte kommer regn så kommer inte hans lära, finns inte den där, så kommer det inte producera någon frukt heller av hans, utifrån hans lära. Och då kommer det snabbt att gå illa ut, och man kommer kanske börja plocka in andra system. Therefore you shall lay up these words of mine in your heart and in your soul, and bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontlets between your eyes. Så återigen, Guds märke jämfört med vilddjurets, vad var det för djur som fanns i hans land? Alltså nationer, människor, läror som inte följer faderns. Det står i Uppenbarelseboken, de blir märkta med vilddjurets märke. Och här är faderns, Jahwas märkning. Det är att vi följer hans ord. Att vi har dem i vårt sinne och gör det. You shall teach them to your children. Speak of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. And you shall write them on the doorposts of your house and on your gates, that your days and the days of your children may be multiplied in the land of which Yahweh swore to your fathers to give them, like the days of the heavens above the earth. For if you carefully keep all these commandments which I command you to do, to love Yahweh your Elohim, to walk in all his ways, and to hold fast to him, then Yahweh will drive out all these nations from before you, and you will dispossess greater and mightier nations than yourself. Every place on which the sole of your foot treads shall be yours, from the wilderness and Lebanon to the river Euphrates, even to the western sea, shall be your territory. No man shall be able to stand against you. Yahweh your Elohim will put the dread of you and the fear of you upon all the land where you tread, just as he has said to you. Så det får avsluta den här veckans läsning. Många bra ord, verser. Ja. Jag har inte så mycket mer att tillägga. Meditera över det här som vi har läst. Och ta reda på fler saker om det fanns ämnen som poppade upp som du kanske blir manad att söka mer om. Ja, jag får önska shalom, så ses vi nästa vecka.